ferie dove andare. Sì, 8. It's a fucking distance. Jaha, ja, du är Hemingways. Du hittar en kod på det. Nu ska inte lämna så. Det finns kodbike där bakom oss. Behind you, guy with the shotgun! Behind you, behind you! Oh, det är nice, du får bort sig direkt. Nice, nice, bro. High five. Ja, man. Jag landade där förra gamet. Det var så awesome. Strips. Du pratar, what the fuck you mean? Thanks again. Take this. Take it, everything. Jesus, lämna din. Jesus, det är vänner typ.